Göran. Ja. Hej, jag är det. Sist vi går på en mynd där runt om här i flocken. Okej. Hur fanns det av du? Jo, det var en vimma som sände mig myndna. Och han sa det av to? Ja, man sa det mot anlit av myndna. Men så du varst inte hur känt myndna till vimman där? Nej, det var det inte. Hej, jag heter Peter. Jag är bäst vid matcha. Hur fick du myndna av sända till dig? Marskos sände jag till mig. Spyr han. Hej, jag heter Marskos. Jag får myndna från damerna. Du har språk spela lite. Men jag fick myndna från Johanna. Ja, alltså jag fick han från Joel. Jag har alltid fick han från Schurer eller så. Hur fick du myndna från? Jag fick mynda från Jakob. Ja, jag fick myndna från Kjell. Ja, men jag fick han från Paolo. Jag fick han från Emilio. Jag fick han från Ronjo. Ja, jag fick mina från Isabella. Nej, alltså, jag vet inte, jag fick han från Paolo. Men jag fick det från Barbaro. Alltså, jag vet inte, jag fick han från Sara. Jag fick han från Jonas. Alltså jag fick han från jag fick myndna från Selmo. Alltså damen jag. Men jag var inte alla hur hon sände det till mig. Du måste bara spela henne. Mer om det här just det. Ha? Jag har chattat till nakran. Som om det var också som jag har min telefon sätta på er. Det sker. Hej Isabella! Jo! Tror du är det hur som av det myndna som går där? Ja. Jag har stått där. Det var jag som förde telefonen. Ha? Var det du? Jag vet inte vad jag ska göra. Ja, det här må vi faktiskt göra något vi.